Ah, c'est fort, on est mauvais d'état, là. Han är uppe redan. Det var ett plan till som kom. Ja, här kommer Thomas. Han vinkar med. Nej, det är någon. Han har liksom en lapp ovanför huvudet med den fladdrar. Ja, han är vid. Ja, det förstod jag inte. Skulle han gå in i plan eller var, komma ner? Det var svårt att filma på. In i plan? Vad skönt. Ja. Jo, det är en med kamera där då. Ja, han blir ju filmad. Vad bra. Kan vi klippa ihop med den här filmen? Det var duktigt. Ja, verkligen. Gå på benen. Ja. Då är det några fåglar. Ja, det är bra. Ja, det är bra.